Klockan i min mage har just ringt. Det är dags för middag och Charlie Brown har glömt bort att ge mig mat. Här ligger jag, ett tynande, ihåligt stackars skal av en hund. Och där står min matskål, tom. Men det spelar ingen roll, han ska nog komma ihåg. När ingen strävhårig vän rusar honom till mötes efter skolan imorgon, då ska han minnas. Han kommer att störta hit i hundkojan, men då är det för sent. Det kommer inte finnas någonting kvar mer än det uttorkade skelettet av hans forne vän som brukade skutta omkring och leka så lustigt med honom. Ingenting kvar, utom de vitnande benknoten. Hej snobben! Sover du eller vad gör du för någonting? Jag har ju stått här en hel minut med din middag och du har inte ens lagt märke till mig. Skynda sig på nu, det är middagsdags! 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 Mellan en mustig gryta fram befall att stilla vår totala hunger. Mellan en bredfylld kanna i mitt kall att tukta vår konstanta tal. Ja, tack. Det är inte nödvändigt med det där pådraget, inte. Hoppa ner från hundkojan och ät nu bara. Middagsdags, ja det är middagsdags. Åh, det är middagsdags, bästa lilla dags jag vet. Middagsdags, åh det är middagsdags. Fylld av lockande mat i skålen som en magnet. Bringa med köttet, bringa med kex, bringa med kex, jag blir konvex. Det är middag, middag, det är middagsdags. Ringa fransyskan, bringa filén, bringa mig bringan och bringa mig ben. Det är middag, mitt prick rida, middag, all mirakulösa lida. Middag, middag, daddy, diddas, dags. Lunchdags i Lunden gör hunden glad. I kaffedags smakar en kaka bra. Läggdags, gammeldags, sedags. Ja, dags som är värd ett stort hurra. Middagsdags, yeah! Middagsdags, oh yeah! Come on! Bringa mig fågel, mums för en mops. Bringa mig opopa, epops, kalops. Det är middag, mitt prick rida, middag, a mirakulös lida, middag, mitt fatka rida la. Manna dal, matini, pudel, la, de le, de la, la, la. Yeah, yeah, yeah. Okay, sweet cock, gara. Nej, lugna dig nu ett tag, snobben. Kom ner nu, du spiller ju ut allt. Nej, lägg av med det där. Varför kan du inte äta din mat tyst och stilla som en vanlig normal hund? Vad är det nu för fel på att göra måltiden till en glädjerik tilldragelse?